Ett tal multiplicerat med 12 kan ju till en början se ganska krångligt ut. Men om man kan lite tricks, huvudräkningstricks, så blir det ganska enkelt. 12 gånger 42 kan jag skriva som 10 gånger 42 plus 2 gånger 42. Eftersom jag ska ta det 12 gånger kan jag börja ta det 10 gånger och sen ta det 2 gånger till. För multiplikation med 10 är ju ganska enkelt. Då blir det så här. 10 gånger 42, det vet vi, är 420. Och 2 gånger 42 kan vi också ganska lätt räkna i huvudet. Det blir ju 84. Och 420 plus 84 är 504. Så att 12 gånger 42 är 504. Ganska enkelt om man bara delar upp 12 i multiplikation med 10 och multiplikation med 2. Så kan man alltid göra med multiplikation med 12.